det här är ju klass med kineserna, för att de är väldigt duktiga på linna. Sen vet jag inte om det är så underhållande att titta på det en gång till, det tror jag inte däremot. Du hade en sensationellt snygg öppning på numret. Det var otroligt gripande. Som sagt, dramaturgin i numret var en början, ett mitten, ett slut. Det fanns inga döda minuter i numret. Våghalsigt, engagerande och briljant. Jag tycker det var jättebra. Två gröna bockar och välkommen tillbaka.